Hej mina vänner, vi kör igång här med och ska tala bostäder och bostäder åt alla. Nya ekonomiska modeller för hur det ska bli möjligt. Ni vet, vi svenskar, vi älskar det här med att bo. Jag vet inte hur många av er som är Hemnet-knarkare, men jag vet att Hemnet-knarkarna är väldigt många. De som byter ut sina kök, fullt användbara kök mot finare kök, är också ganska många. Och vi pratar gärna om det och vi delar bilder om det. Och folk gör bostadskarriär. Ni känner igen det här, va? Men boende är ju så himla mycket mer. Det är faktiskt en mänsklig rättighet. Alla ska ju kunna bo. Alla har rätt till ett hem. Och det är inte bara de boendes intresse det här, utan det är ju ett samhällsintresse. På det hänger allas vår utveckling, tillväxt, ett bra samhälle. Sverige har idag en av de minst reglerade bostadsmarknaderna. Vi tänker oss att marknaden ska sköta det, men för vissa så är det helt omöjligt. För vissa som kanske saknar eget kapital, som har betalningsanmärkningar, som lever på försörjningsstöd, som har haft det struligt någonstans i sitt liv och därför blivit stigmatiserade i någon bemärkelse. För dem är det inte självklart med boende. Och då talar vi inte om helt om ett utanförskap, alltså uteliggare, hemlösa på det sättet, utan det är någon slags sån här gråzon av människor. Det vi ska tala om är hur stat eller kommun eller bostadsbranschen säkrar att också de här människorna kan bo. Finns det andra ekonomiska modeller? Finns det andra sätt att finansiera det här? Det ska vi tala om och jag tänker be er alla upp på en gång. Jag har en klok och väldigt bred panel. Kom, jag presenterar på vägen. Först upp på scenen, Anders Olsson. Han är chef och grundare för Intelligent Watch. Står här med forskningsperspektivet. Vi har Stefan Renck som är koncernchef på Einar Mattsson. Representerar typiskt branschen, säger vi väl då. Så kommer Alf Karlsson som är miljöpartist och statssekreterare hos bostads- och digitaliseringsminister Peter Eriksson. Märta Stenevi, också miljöpartist och kommunalråd för stadsbyggnad och service i Malmö. Och sist upp på scenen, Arturo Arkes, privatekonom på Swedbank. Det är ni som ska fixa det här. Och låt oss vara först tydliga med, vi ska inte tala specifikt social housing och vi ska inte diskutera marknadshyror. Två alltid heta frågor när det är bostadsdebatter. Utan nu talar vi om breda åtaganden, socialt ansvar, flera parter, inte bara det offentliga. Ni med på det? Bra upplägg. Är det möjligt? Är det lönsamt? Finns det rent av en bra affär här? Jag tänkte börja med dig, Arturo. Ja. Och nu talar du, jag vet att du är privatekonom, men nu får du tala för bankvärlden. Den som ska bygga får olika villkor var man bygger. I Malmö typiskt sägs det att byggherrar är olika villkor om du bygger i Lindängen eller i västra Malmö. Och det gör att i vissa områden byggs det helt enkelt då inte så mycket. Vad kan man göra åt det här? Eller ska man göra någonting åt det här? Ja, det är en bra fråga. Att det skiljer kan man bara säga det. Att det bankerna gör alltid när man lånar ut pengar, det är ju en bedömning på kundens återbetalningsförmåga. Och det här är inget undantag. Utan beroende på hur mycket risk man tror att det här projektet är förenat med, så försöker man prissätta den här risken då genom räntan. Och är det ett projekt som man är lite orolig för, eller i varje fall bedömer att risken är högre för någon form av fallissemang i någon form, ja, då tar man och kompenserar sig genom en högre prissättning. Och det är så det fungerar. Och så måste det fungera. Banken vill inte ha överskuldsatta kunder och banken vill heller inte ta för stora risker med kundernas pengar. Så att det ligger i sakens natur att det fungerar på det sättet. Det finns andra saker man kan göra däremot. Man kan ju som bank lära sig mer om området och också projektet som sådant. Man kan komma in tidigare också i projektet för att få en bättre förståelse för och en bättre bedömning då hur stor risken är. Risken kanske inte är så stor som banken tror. Så visst går det att göra mer från bankens sida, absolut. Och mer sker också idag kan jag säga. Det sker mycket mer idag än vad det gjorde för 5 år sedan. Finns det någonting som det offentliga kunde göra för att minimera risken, för att kanske dela risken mera?
Ja, om vi pratar om riktigt socialt utsatta områden där man har problem, alltså problem på riktigt. Och jag tror att det är det du syftar på kanske. Måste vi väl säga att Lindängen har problem på riktigt eftersom den hör till de här områdena som socialt utsatta områden. På polisens hopplösa ja, lista. Exakt, så att det är väl ostridigt att det är ett område med riktiga problem. Då kan man ju faktiskt dela den här risken. Ett sätt att få ner risken för enskilda aktörer, det är att dela den här risken. Där till exempel stat eller kommun går in finansiellt till exempel och delar på den här risken. Det gör då att man kan skjuta till kapital lättare. Absolut, så det är ett sätt. Jag tänker att det gäller ju branschen också, inte bara finansieringen. När man tänker på etableringar och nya bostadsområden, hur väger man in den här risken, den som Arturo talar om? Den med att ha... Ja, det måste ju, att områden är olika utsatta. Jo, nej men det är någonting här man behöver beakta. Men det finns ju faktiskt andra insatser från det allmänna som går att skjuta till. Och det är ju att se förutsättningarna för att det här området ska kunna göra en resa. Infrastruktur är exempelvis en sån bra investering eller komplement. Det kan handla om spårbunden trafik, eller det kan handla om bussar, eller det kan handla om vägar som sätter det här området i ett annat sammanhang så att det successivt kan få en annan efterfrågan. Och då talar vi om det du nämner nu, det var liksom funktion på fysisk infrastruktur. Mm. Men om man talar om ett väldigt poppis begrepp här om året här i Almedalen var sociala investeringar. Jag tror jag höll 5 seminarier på raken kring sociala investeringar i olika perspektiv. Sociala investeringar där det offentliga går in och försöker liksom bygga in en bättre framtid eller minimera risker framåt genom olika satsningar. Tänker ni på sociala investeringar? Men vad det handlar om är att skapa förutsättningar för en fungerande miljö. Och då vill det till att du har en viss densitet av människor som lever på det här området som ska kunna efterfråga en service, att det ska kunna finnas en del arbetsplatser för att skapa den typen av miljö som människor vill bo i successivt. För utifrån ett fastighetsinvesterarperspektiv så vill man ju bygga värden över tid. Och då måste man se att det här området har en framtidsresa framför sig. Och det är det som kan göra att man kan gå in i områden som idag då betraktas som mindre attraktiva. Alf, hur tänker ni på nationell nivå kring mindre attraktiva områden och det som vi här hör bra ord för framtidsresa? När man tänker nationell bostadspolitik, är det här begrepp som ni alls rör er med? Nej, men absolut. Vi kan ju säga att vi har dels ett stort behov av att bygga väldigt stor mängd nya bostäder. Vi har också ett stort behov av att rusta upp det som kallas för miljonprogrammet. Vi har också ett stort behov av att jobba med det som är liksom livet mellan husen i miljonprogrammet och i andra miljöer. Och samtidigt så finns det ett stort behov av viktiga infrastrukturinvesteringar. Allt det här hänger ju ihop. Och något av de första saker som vi gjorde var att säga att okej, vi kan åtminstone säga att vi ska ha stöd. Då blev det de här stadsmiljöavtalen där man får betalt om man går in med viktiga, och ja, man bygger bostäder och så ska man göra infrastrukturinvestering och det leder till en klimatbättre sak. Till exempel cykelvägar nu eller spårväg som det har blivit. Spårväg, väg, cykelväg är en del sådana saker som ökar attraktivitet och bidrar tydligt. Men en annan sak som vi har gjort är också att vi har ett stöd som nu är på 500 miljoner per år för ett utemiljöstöd. Som är riktat mot de här så kallade miljonprogrammen där man kan söka pengar till byggherrar och olika lokala aktörer tillsammans för att få mera liv och positiv rörelse. Och det är ett väldigt populärt och vi får väldigt bra effekt av det här. Den tredje stora grejen som vi har jobbat med har förstås varit upprustningsbehoven och hur ska vi kunna jobba med det? Men där har vi sett att det finns stora problem, bland annat relaterat till att det finns ganska mycket brist på personal som ska jobba. Man ska både bygga och man ska rusta upp. Där finns det en del även att jobba med och även när man rustar upp så finns det situationer där det blir väldigt dyrt efteråt. Samtidigt ser vi att det finns väldigt många bra fastighetsägare som gör det här på ett ansvarsfullt sätt som människor har råd att bo kvar. Så nog finns det mycket att göra, men jag skulle vilja avsluta det här med att säga att jag tror att vi måste göra framförallt det att gå in i en bostadspolitik där man på längre sikt planerar för att bygga bostäder som människor har råd att bo i
som inte bara är marknadsstyrd, som människor har råd att efterfråga. Mm. Och då måste kommuner redan från början i riktlinjerna för bostadsförsörjningen planera in att bostäder ska byggas som är billigare, som människor men har råd att bo då, i. Vi hamnar fortfarande i själva frågan. Det finns en punkt där, även om det är lägre hyror och man kanske redan skulle klara av det, om jag som hyrestagare har en betalningsanmärkning eller är på försörjningsstöd eller har någon annan prick på något vis, så kommer väl ni att hyra ut lägenheter till någon annan. Jo, och därför så finns det finns ett system nu för kommunala hyresgarantier där kommuner kan gå in och via Boverket få garantier för att liksom säkra att en enskild individ ska kunna få ett hyresavtal. Vi har sett att de här fungerar inte så bra som det var avsett. Så därför så håller vi på att se över hur kan staten gå in och öka den här, minska risken, liksom öka tryggheten så att man vågar hyra ut utan att det för den delen skulle ska behöva bli ett socialtjänståtagande. Det här är ju många människor som inte ska behöva vara liksom ärenden enligt socialtjänsten, utan som faktiskt kan bara klara sig utan den hjälpen. Och då tycker vi att man ska kunna behöva få någon form av liksom garanti eller säkerhet. Det håller vi på med. Märta. Mm. Så först ska jag säga att stadsmiljöavtalen och utomhusmiljöavtalen är ju jätteviktiga investeringar för städerna och för kommunerna när vi pratar om att öka attraktiviteten i ett område och få till mer investeringar från den privata sektorn. Så det har vi väldigt mycket nytta och glädje av. Det jag däremot skulle vilja trycka på också, det är vi pratar just nu väldigt mycket om hur vi ska bygga billiga bostäder. Och samtidigt, det visar väldigt tydligt i Malmö, det är att vi har en rekordhög byggtakt nu. Vi bygger mer i Malmö än vi har gjort på väldigt, väldigt, väldigt många år. Och vi har ännu mer på väg ut i detaljplaner och i beviljade bygglov som kommer. Så att det här året ser ut att bli ett ännu starkare rekord, och nästa år tror jag kommer ytterligare slå de rekorden. Men det hjälper inte för de 2000 personer vi har i hemlöshetsstatistiken. Därför att det kommer alltid att vara så att hur billigt vi än bygger så finns det en hyra. Har du ingen inkomst så kan du inte betala din hyra. Utan här handlar det också om hur vi kan stärka individernas efterfrågenskraft så att man har möjlighet att faktiskt få ett kontrakt. Och där behöver vi jobba med ganska många olika åtgärder, tror jag. Jag blev jätteglad, kan jag säga, när jag såg nyheten om att man går ut nu och initierar samtal på nationell nivå med fastighetsägarna och hyresgästföreningen. För det tror jag är en väldigt viktig del i detta, att man faktiskt har en diskussion om, är det en så stor risk att acceptera försörjningsstöd eller etableringsersättning som inkomst? Eller är det kanske till och med så att det är en ganska så rimlig inkomst, eller att räkna som inkomst, i en situation där vi har 75% av de som är hemlösa i Malmö inte har någon social problematik alls, utan enbart har för låga inkomster för att efterfråga på normal marknad. Den andra dimensionen som jag ändå vill lyfta, det är att vi vill ju ha ett hållbart byggande. När vi pratar om människor som är hemlösa, så är det ju inte en funktion hos människan. Det är inte en del av den människan att vara hemlös. Det är en situation man befinner sig i. Den situationen är förändringsbar. Det vi vill ha är ju bostäder som man vill efterfråga, som man vill bo i även efter det att den situationen har förändrats. Och det ska helst dessutom vara bostäder som andra också vill bo i trots att de har inkomst. Och då är vi tillbaka till att vi kanske inte ska bygga för en situation där man inte har en inkomst, utan vi kanske ska istället se till att vi stärker individens möjlighet att ha en inkomst, så att vi bygger för mer hållbart, så att vi har bostäder som helt enkelt är lika attraktiva om 70 år som de är idag när vi har en kris. För den här krisen, som framförallt rör en ganska liten grupp på bostadsmarknaden, du och jag har inte svårt att hitta bostad, utan det är vissa grupper som har svårt att hitta bostad idag. För när vi har kommit ur den dalen, så att säga, då behöver vi ha ett bostadsbestånd som är fortsatt hållbart, långsiktigt och attraktivt. Så jag tror att vi behöver titta ännu mycket mer på hur vi stärker den enskildes möjlighet att efterfråga, och på så sätt också börja diskutera vad är egentligen en risk i det här sammanhanget och hur kan vi i så fall möta det risktagandet. Så det du säger, både göra det attraktivare för byggherrar, att banker, investerare att investera, och stärka boende.
Ja, dina två bitar. Arturo. Alltså, jag delar inte riktigt den bilden. Alltså, jag är mer bekymrad än så. Det handlar inte om att vi ska bygga bostäder till 2 000 hemlösa. Jag menar, idag finns ju folk faktiskt med... Jag menar, vi finns 257 000 undersköterskor i det här landet. De kan ju inte köpa en nybyggd bostadsrätt, eller hur? Du och jag kan det, men de kan inte det. De är en kvarts miljon. Det finns ju många yrkesgrupper som idag inte kan efterfråga nyproducerade bostäder. Det kostar för mycket. Och varför kostar det för mycket? Ja, men börja med kommunen. Men kommunen har egen mark. Vad gör de? Ja, de säljer ju till högsta pris. Då kan du inte bli förvånad att slutkostnaden för produktionen blir hög. Om man ska ha 20-30 000 per kvadrat. Det är klart det blir dyrt i slutändan då. Hur billigt man än bygger. Jag menar, det är många som utnyttjar situationen idag med den här stora bostadsbristen. Och det är klart, glöm inte bort att de senaste 15-20 åren har hushållen haft en fantastisk inkomstutveckling. Under den här perioden har man dessutom fått en massa skattelättnader eller lägre skatter. Och ovanpå det här så har vi en ränta idag som är så låg som vi aldrig har sett någonsin i historien. Aldrig någonsin tidigare hushållen haft det så himla bra ekonomiskt med undantag av tre grupper. De arbetslösa, garantipensionärer och de långtidssjuka. De har mega problem. Men nu är problemen så pass stora att även folk med hyggliga inkomster, alltså de som jobbar som barnskötare, undersköterskor, you name it, de har inte råd att efterfråga de här bostäderna. Det byggs, men byggs det rätt? Och då är svaret på den frågan nej, och det är vi nog överens om. Va? Det byggs inte rätt heller. Och det är klart att vi har ett jätteproblem då. Det handlar om hur vi finansierar saker och ting, men också hur vi kan minska kostnaderna i produktionen, men också hela processen. En sak som kommunerna skulle kunna göra, det är ju att sänka avkastningskravet. Bygg hyresrätter. Jag tyckte du sa det jättebra inledningsvis. Alla har rätt med mat på bordet och tak över huvudet. Men det innebär ju inte att man ska bo innanför Stockholms tullar eller bo i en bostadsrätt. Det är ingen mänsklig rättighet. Men tak över huvudet, ja. Varför kan inte kommunerna säga att men bygg så billigt som möjligt på vår egen mark, hyresrätter, och sätt ett lågt avkastningskrav? Vi har ju för fasiken en ränta eller en inflation som är nära noll. Man kan väl nöja sig med ett lågt avkastningskrav och då få låga hyror? Kommunen kommer strax svara, men innan det så vet jag att Stefan har stått och hållit en tanke här. Hyresrätten är inte den billiga bostaden, det måste man komma ihåg. I den fällan så har vi gått alldeles för länge. Det behövs betydligt mer ägda bostäder och ägda bostäder för fler. Det är en viktig poäng i det hela. Men jag vill bara återkomma till det som du nämnde tidigare om att ge de här människorna möjlighet att göra en resa och bara berätta hur vi arbetar på Eina Mattsson. Vi upplåter lägenheter till socialtjänsten för så kallade försöks- och träningslägenheter för att låta människor som har hamnat snett i tillvaron få en möjlighet att göra en resa tillbaka. De lägenheterna, de hyr vi företrädesvis inte ut i de mest socialt utsatta områdena, utan de hyr vi ut inne i Stockholms innerstad där man hamnar i en social kontext och miljö där priset för att misslyckas är så mycket högre. Och där förutsättningarna för att lyckas blir bättre. Och jag tror att när det kommer till ett socialt åtagande från både ägare av hyresfastigheter men även av bostadsrättsföreningar, det är att för vart hundrade lägenhet som fastighetsägaren eller bostadsrättsföreningen äger så ska man vara skyldig att upplåta den till den här typen av ändamål. Däremot så ska kostnaden för det här finansieras av det allmänna. Det ska inte läggas på bostadsrättsföreningen eller fastighetsägaren. Men det ska vara en skyldighet att upplåta vart hundrade lägenhet för att skapa volymen till det hela. Jag ska strax skicka frågan vidare till politikerna, men innan det, Anders, det talades om hyresrätten är inte det billigaste boende, men det blir på något vis för ägobostäder blir förbehållet de som kommer över tröskeln på något vis. Jag vet att du har en intressanta studie på gång kring det här. Malmö lyfts väldigt, väldigt ofta i den nationella debatten upp som kommuner som lever på andra på grund av utjämningsbidraget. Men du har vänt på, du visar en annan bild med hjälp av ränteavdragen. Hur ser det ut med de här två mot varandra? Ja, för det första, om jag knyter an till Arturs beskrivning, så har ju väldigt många i Sverige fått det väldigt mycket bättre under lång tid. Man har fått realinkomstökningar och skattesänkningar. Och framförallt är det de välbeställda som har fått del av det här, så att de har aldrig haft det bättre.
När man tog bort fastighetsskatten så var det ju väldigt många som fick lägre skatt. Och då hade man ett tillfälle att ta bort ränteavdraget också. Men det gjorde man inte. Och tillsammans med Riksbankens räntesänkningar, alltså minusränta, så har det gjort att de som bor i ägt boende, här måste jag ju dela Stefans bild, för de har ju fått betalt för att bo under lång tid. Värdeökningarna har varit enorma. Så det är klart att i det perspektivet så är det ju sämre att bo i hyresrätt. Framtiden kanske ser annorlunda ut. Men ränteavdraget är intressant, för att tillsammans med räntesänkningarna och fastighetsskattens avskaffande så gör det ju att det har blivit en väldig stimulans. Men man kunde ju dämpa den stimulansen något genom att ta bort ränteavdraget. Och då hade man ju fått en annan fördelningspolitik. För att ränteavdraget gör alltså de 10% sämst ställda i samhället får en 20% av de 10% bäst ställda i samhället. Eller man kan också säga att halva befolkningen får 85% av ränteavdragen och halva befolkningen får 15%. Men det är en omvänd Robin Hood-politik. Alltså det är de som har det sämst som får 15%. Går det att säga geografiskt om det här? Ja, det gör det ju såklart. Att de som tjänar för mest ränteavdrag, det är de allra rikaste kommunerna med lägst kommunalskatt. Det är Danderyd, det är Täby, det är Vellinge. Det är väldigt mycket runt Stockholm och Stockholm också. Medan Malmö då är en av de som får lite mindre. Så skulle Malmös invånare få samma räntebidrag som Danderyd, så handlar det om nästan 2 miljarder kronor mer till Malmös invånare. Så det är mycket pengar också. Det är riktigt mycket pengar i förhållande till vad kommer det nästan 5 miljarder som kommunal utjämning, men nästan hälften av det då. Det låter som behov av ett omtag på bostadspolitiken. Jag skulle säga att just nu så går det ju, byggs det som aldrig förr, och det går så här framåt i byggtakten. Men det är förstås, det finns ju stora orosmål. Vi har kompetensbrist och vi har också finansieringsbrist. Och det är saker som vi håller på och jobbar med. Men som du pekar på här så finns det också ett stort område som man verkligen har behövt och behöver jobba med, och det är skatteområdet. Det fanns en gyllene chans när man tog bort fastighetsskatten att också samtidigt sänka eller avskaffa ränteavdraget. Men jag kommer dit. Och det man kan säga är att vi hade den frågan upp i de här bostadspolitiska samtalen som fanns mellan riksdagens alla partier. Det landade i att tiden var inte mogen för partierna att komma överens om det. Och därför ska man gå in och påverka ränteavdraget som berör 6 av 10 svenskar på ett antagligen negativt sätt om man minskar det. Och ska man prata då om att man måste göra saker med kapitalvinstbeskattningen, kanske ska man påverka skattebeläggning, moms inom hyresrätter och andra sådana saker. Ja, då krävs det att i princip alla riksdagens partier är överens om det. De gör samma problemanalys om samma behov och är beredda att offra en del darlings. Och där är inte vi just nu. Fast nu tänkte jag med en bred nationell bostadspolitik. Lite bredare än så. Den här diskussionen är onekligen absolut. Det måste ju, man måste bli överens och lyckas röra till det där. Men alltså det sociala åtagandet, att ha en nationell politik där man på något vis får in olika. Jag tänker att det kanske är olika intressenter som måste ha ett socialt åtagande här. Hur diskuterar ni kring det? Det vi har sett är just det här att det byggs som aldrig förr, men det byggs för människor med ganska hög inkomst. Och då kan vi se att vi har också ett ofantligt stort befintligt bestånd. Det är vår viktigaste resurs. Alla de bostäderna måste kunna användas mer effektivt. Statskontoret fick ett uppdrag att titta på det. Frågade 4 000 personer, hur villiga är ni att hyra ut en del av er bostad? Att låta någon bo inneboende? Det är ju som en riktigt ganska billig lösning. 70% av dem svarade nej tack, jag vill inte. Och så lämnade statskontoret ett antal förslag som ska leda till, det kan handla om skatter, det kan handla om avtal, trygghet, juridik. Så vi håller på att titta närmare på det. Det är ju en riktigt billig lösning. Men för att lösa det på en strukturell nivå så måste vi ju ha kommuner som har planansvaret, som har planmonopolet, som långsiktigt planerar för det. Nu vill jag faktiskt flytta från byggandet, för det är inte byggandet vi pratar om, utan det är boendet. Fast de som inte har möjlighet att bo idag. Jag talar om det sociala åtagandet. Mm. Det som Stefan nyss sa, du sa var 100 lägenhet ska gå
på annan logik, på andra skäl. Men någon måste ju ta risken eller ibland notan för det här. Den biten av bostadspolitiken. Fast, hur pratar ni om det? Det räcker inte att bygga. Om man inte får hyra så får man inte. Märta, du står i kö och Artur också. Jag lovar. Ja, fast precis som Märta sa så har vi, gick våra ansvariga ministrar precis ut med några viktiga fastighetsaktörer och sa att det är viktigt att man har tagit enhetlig grepp om de krav som fastighetsägare och hyresvärdar ställer på hyresgästerna. Att man inte har de här kraven om tre gånger månads hyran inkomst. Att man inte underkänner vissa fasta inkomster som finns för att man ska kunna kvalificera sig och för att överhuvudtaget komma in. Vi tyckte att det var en tydlig signal när både fastighetsägarna och vd för Sabo gemensamt med justitieministern och bostadsministern säger att det här är den riktning vi vill gå i. Då hoppas vi att folk uppfattar den signalen på ett väldigt tydligt sätt. Men vem ska bära risken? Nej, men alltså det vi säger är att vi vill kombinera det med att man har ett garantisystem. Och då finns det kommunala hyresgarantier som finns idag som Boverket ansvarar för. Vi får se om de kan vridas om och göra större, bättre eller fungera på något bättre sätt som hjälper till. Men jag tror att det faktiskt... Så där har vi en del bitar. Märta, nu... Ja, och då får jag börja där du precis var. Då skulle jag ställa frågan så här. Heidi, om du inte hade inkomst imorgon, men om du bara hade en inkomst som berodde på, som var din sjukpenning, ersättning till exempel, skulle det innebära att du var en risk för Eina Mattsson? Det vet jag inte. Jag tror att Eina Mattsson skulle betrakta det nämligen så. För jag är inte så säker på att de skulle göra det om de tittade på dig som person. Problemet vi har delvis, det är att vi behandlar det kanske inte jag som är problemet. Nej, men just det. Men det är kanske inte heller de 75% av de som står i vår hemlöshetsstatistik just nu som faktiskt inte har någon annan problematik än att de har för låga inkomster. Där måste vi börja. För om vi pratar om risk och en risk med en hyresgäst så handlar det ju faktiskt om risk antingen att lägenheten blir förstörd eller att man inte får betalt. Men om det inte finns en risk för att lägenheten blir förstörd och det inte finns en risk för att man inte får betalt, det vill säga betalningsförmågan är egentligen inte dålig bara för att man inte har en traditionell inkomst, ja, men då är frågan, finns där en risk? Är det då en stor risk att fördela? Det tycker jag är en diskussion som är jätteviktig i de här samtalen som inleds och som vi har i Malmö redan mellan Fastighetsägarna Syd och Hyresgästföreningen där vi redan har ett antal fastighetsägare som accepterar försörjningsstöd och etableringsersättning som inkomst. Och det ger ju dessutom, det ska vi ju komma ihåg, får man bostad och har man möjlighet att bo så har man också mycket större chans att ta sig in på arbetsmarknaden. Så här finns ju verkligen, samhällsekonomiskt finns det väldigt goda anledningar att titta på de här strukturerna. Jag vill också kommentera på det du sa innan, Natur, för att vi jobbar ganska aktivt med tomträttsavgälder i Malmö stad där vi inte säljer marken utan vi hyr ut marken och så håller vi ner avgälderna för att få fram. Men det är fortfarande så att har man inte inkomst är det jättesvårt att hyra en bostad. Jag skulle vilja börja att vi också för den diskussion där vi faktiskt började ifrågasätta om hyresrätten i alla lägen är det billigaste sättet att bo. Och det handlar inte bara om skattetext, det handlar också om vilka möjligheter man har att själv gå in med sin arbetskraft, sin tid och sitt kunnande i sitt boende. Därför att jag kan visserligen inte göra det, men teoretiskt sett så hade jag kunnat lägga om taket på mitt radhus. Kan jag inte det, men det är en helt annan diskussion. Och då skulle jag kunna gå in i, då hade jag kunnat spara 200 000. Jag hade inte behövt lägga 200 000 på en byggfirma för att göra det. Jag hade kunnat gå in och göra det själv. Det valet har jag aldrig om jag ska sitta i en lägenhet som är tillräckligt stor för mig som ensamstående med mina tre barn. Det innebär att skillnaden däremellan i disponibel inkomst är ganska stor. Det tycker jag är en diskussion att ta. Den andra diskussionen kring det ägda boendet, det handlar om när vi går in då med stadsmiljöavtal, med utomhusmiljöavtal, med infrastruktur, när vi lyfter ett område. Vi har den här diskussionen om gentrifieringen. Om man då hade gjort det möjligt för människor med kanske en relativt stabil inkomst men väldigt lite eller inget eget kapital att ta ett kliv in på den ägda marknaden, då har man faktiskt också en möjlighet att få ett boende där man drar nytta, som boende drar nytta av den värdeökning som sker istället för att den värdeökningen bara går in till fastighetsägarna i hyresrättsbeståndet, utan att man som enskild också då hade kunnat göra. Och där tror jag att vi hade kunnat få till den här sociala integrationen som vi behöver. För det vi ser nu det är att vi bygger väldigt mycket hyresrätter i Malmö. Våra utbyggnadsområden har vi, de sista åren så har vi tagit bygglov med 70% hyresrätter. Inte 17 kommer vi få någon social integration i de utbyggnadsområdena därför att det är hyresrätter som är dyra.
Där får vi inte, den integration vi får, det är när kommunen går in. Vi har ju avtal med byggandet i Malmö i väldigt stor utsträckning, där 10-15% av lägenheterna faktiskt går till sociala ändamål där vi betalar hyran och hyr ut. Där får vi en viss integration, men vi hade kunnat få en mycket långsiktigt hållbarare social integration ifall man hade låtit människor som inte har kapital idag börja bygga på ett eget kapital. För det handlar också om nästa generation, att ha möjlighet att ha möjlighet för en familj att bygga upp ett sparkapital så att man också kan investera i sin framtid. I en hyresrätt så betalar du inte till dig själv, du betalar till någon annan, du betalar någon annans kapital, du betalar någon annans risk och du betalar någon annans arbete. Vad är det du talar om? Är det liksom någon liten insats som man bygger upp, eller hur kunde det se ut? Jag tycker det är intressant att börja diskutera någon typ av instegslån. Jag tycker det är varit jätteintressant att se, hade vi kunnat prova det i vissa områden med en kommunalt ifrån. Hade vi kunnat ta ett kommunalt instegslån i det som du då kallar hopplösa områden, det hade jag aldrig kallat Linden, kan jag säga. Det är ett utsatt område, det är inte polisen, hopplöst område. Polisen kallar det inte heller hopplöst. Jag sa polisens hopplösa lista. Ja, fast det är en lista av utsatta områden. Ja, det är en helt annan sak. Listan är väldigt hopplös, Märta. Jag vill bara att vi är väldigt tydliga. Nej, är inte jag kallar inte ett är område inte hopplös. Den är hopplös utsatt för att den växer. Det är en ja, men den är inte hopplös. Det finns hopp. Det finns mycket hopp. Det finns gott hopp. Det finns gott hopp i områdena, absolut. Ja, det finns otroligt mycket man vill säga. Jag undrar om det är någon här inne som har 30 års erfarenhet att sitta som ordförande i bostadsrättsförening, för det har jag. Och jag har också haft förmånen att sitta med statens utredning för ökat konsumentskydd på bostadsrättsmarknaden. Jag har alltid hela mitt liv bott i bostadsrätt. Och jag blir lite förvånad över att alla liksom får fram som att det är det bästa och billigaste. Per kvadratmeter så är det billigare att bo småhus. Så det skulle betyda att vi skulle bara bygga småhus. Så det kan vi ju inte göra. Det är det ena som kommentar till det. Det andra är också att ska man få in folk liksom liksom i samhället, så är det viktigaste liksom inkörsporten att man har ett arbete. Men klart, en förutsättning för att kunna ta ett arbete att man har tak över huvudet. Så det hänger ju ihop naturligtvis. Det gör ju det hela så himla komplext. Jag har stor respekt för politikernas utmaningar. Det är ingen lätt uppgift att lösa på kort sikt. Men som privatekonom så kan jag också konstatera att det finns väldigt många individer idag som har det väldigt, väldigt tufft, trots att man jobbar heltid. Jag själv uppväxt med en ensamstående mamma med 3 barn. Jag vet precis hur det är när varenda spänn räknas. Så liksom, det är tufft. Och ska man kunna komma in och få arbete och tak över huvudet, så måste vi ha en fungerande bostadsmarknad. Och jag tror att ska man ha en fungerande bostadsmarknad, så krävs det att det finns hyresrätter. Det krävs att det finns bostadsrätter, äganderätter. Det finns ju grejer som är på gång nu också, att man börjar med att hyra för att sen kunna köpa. Man får en option på att köpa. Också jätteintressant. Småhus. Nyligen så släppte Fastighetsbyrån, Sveriges största fastighetsmäklare, en undersökning som visar att det de flesta vill ha, det är småhus, inte bostadsrätter. Dessutom ska man inte underskatta efterfrågan på hyresrätter. Det finns många yngre och många äldre som vill ha hyresrätter. Jag menar, du och jag står med klockor här som kostar en halv undersköterskelön. Det är inte den billigaste och bästa klockan, men vi vill ha det. Det finns de som vill ha en hyresrätt, även om den kanske kostar 500 spänn mer i månaden än en bostadsrätt. För jag är gammal och orkar inte med villan och klippa gräsmattorna till annat. Bara, skit i det, jag vill bara bo. Jag betalar 500 extra, då får man väl kunna göra det. Eller? Man ska absolut få hyra bostäder. Det ska absolut finnas hyra bostäder. Men Märta har helt rätt. Den ägda bostaden är den billigaste boendeformen. Och vi måste få fler som har ett långsiktigt perspektiv på sitt boende att äga sin bostad. Så när man tar bort ränteavdragen, vilket är någonting jag verkligen hoppas att man gör, så ska man vara noggrann med att samtidigt skapa en modell så att ränteavdragen finns kvar för de som gör sitt insteg på den ägda marknaden. För där gör det stor skillnad. För att vara en del i det här bidraget, att komma in på marknaden. För att ta en annan fråga som du också berörde, Märta, och som Arturo också tog upp. Och det är det här med att kommunerna ska skapa billig mark. Och det är också vän igenom. Men de ska skapa billig mark genom att lägga ut stadsplaner så att vi som byggherrar och fastighetsinvesterare vågar investera i de här områdena. Vi ska inte ha subventionerad mark. För den subventionen kommer bara den första köparen till del eller den första hyresgästen till del. Så det är ett väldigt ineffektivt sätt att försöka skicka ut billiga bostäder, för det är bara den första nyttjaren som kommer och nyttjar det. De stadsplaner som du vill ha istället, vad krävs av dem för att det ska vara attraktivt?
Vad behöver de? Infrastruktur är det allra viktigaste. Det är att det ska finnas en långsiktig tro på att det här området är ett område som kommer att bli mer attraktivt framöver, men som inte är det idag. Jättekort ska jag bara säga att nu nämnde jag tomträttsavgälderna där vi hyr ut marken istället. Så vi behåller dem i vår balansräkning och sen så kan vi arbeta istället med avgiften, vilket innebär att det finns flexibilitet i det. Jag vill inte se att vi börjar rea ut mark i kommunerna, därför att det där är en gemensam tillgång som är allas våra som är skattebetalare in i systemet. Den ska inte reas ut, för det som du säger, då kommer det bara den första till del. Utan ska vi sälja marken, ja men då förlåt, men då ska vi göra det dyrt. Alltså faktiskt, därför att det där är pengar, det där är i så fall ett värde som ska omvandlas till någonting annat. Men det finns ju andra verktyg då, som sagt. Det du pratar om med den långsiktiga planeringshorisonten och att vi skapar stabila förutsättningar, stabila en förutsägbarhet i staden så att man vet vad det är. För där kan vi ju börja prata risk och risk management i vad är det egentligen som kommer hända i staden och hur planerar vi den. Den är ju väldigt intressant. Och vi hade ett seminarium tidigare här idag om regional fysisk planering, därför att Malmö som stad, som funktionell stad, är ju betydligt större än vad Malmö stad som kommun är. Och där kan vi hitta större områden där så att vi planerar för vår funktionella stad. Då kan vi också skapa bättre förutsägbarhet utifrån infrastruktur och utifrån för all del även sånt som kommer att bli en fråga ganska snart, som vattenanvändning och vår jordbruksmark och så vidare. Då kan vi skapa mycket, mycket bättre förutsägbarhet för byggherrar och fastighetsägare i vad det är som kommer att ske och vilken planeringshorisont vi har. Det tror jag är viktigt, men jag kommer aldrig att förorda att vi ska rea ut någon mark. För våra gemensamma resurser ska vi hushålla med och vara jätteförsiktiga med, för det som omvandlas från mark till pengar ska användas till någonting annat, och då måste vi se till att vi får mesta möjliga värde ut av det. Ingen billig mark. Nej, men jag håller helt med. Det är helt rätt. Självklart så ska man ju kommunen behålla marken och istället be byggherrarna bygga på den här marken så man behåller möjligheten att kunna styra bostadspolitiken dit man vill. Jag håller med också det Stefan säger här. Jag tror att man ska ha respekt för politikernas uppgift. Det är så otroligt många parametrar. Det finns, man kan se över reavinstbeskattningen, man kan se över ränteavdragen, det är förmögenhetsskatter. Det finns massa saker man kan göra. Jag tror att det är farligt att bara liksom göra en åtgärd oberoende av allting annat, utan allting hänger ihop. Man måste se över det hela. En tanke som slog mig nu, Stefan, när du nämner de här grejerna, det är i många andra länder så är det faktiskt så att man betalar ingen reavinstskatt om man för sin permanentbostad. Och för att minimera inslaget av spekulation även i permanentbostaden så har man en viss reavinstskatt de första 2-3 åren, men sen försvinner den. Det är också en sån här intressant tanke att är det ditt, där du mantalsskriven, ingen reavinstskatt till exempel, så att man kan byta. För ett stort problem är att många äldre bor i stora villor som har haft förmånen av de här ränteavdragen tidigare och inflationen, så de bor väldigt, väldigt billigt. Men de kanske känner på ålderns höst att det är för stort boende och det är för jobbigt att hantera huset. Så tänker de så här, det vore perfekt för en barnfamilj att flytta hit. Men så upptäcker de då Eina Matt som bygger något jättefint här. Va? Men så räknar de på det där och upptäcker att jag får ju nästan samma boendekostnad om jag flyttar i din fina bostad. Och då behöver inte den vara extremt dyr på något sätt. Men om man räknar med den boendekostnad de har idag, så är det bättre att bo i 250 kvadrat i villa än en nybyggd trea på 85 kvadrat. Och så stannar man kvar. Jag som är 250 kvadratmeters villan. Den hoppas jag ni så. Du behöver den. Och det är ett bekymmer, och det behöver politikerna se över. Och det här betyder ju att man behöver se över räntepolitiken nu och framåt, precis som du pekade. Men egentligen så vi har väldigt mycket historia med. Alltså. Ja. Om man ser en orättvisa här, så den har ju kommit genom decennierna. De som har fått villan betald och bor i stort sett gratis. Det var allt först. Jo, men vi har ju ett antal ganska enkla saker som vi kan göra på kort sikt. Vi kan se till så att det blir enklare att ha inneboendelösningar så att folk kan hyra ut sin bostad, så att man kan ha inneboendeavtal. Vi kanske kan se över bostadsbidraget så att man kan få ett bostadsbidrag för att kunna också bo inneboende. Det finns ju sådana enkla saker. Men så framförallt ska man inte glömma bort att vara en stor mängd kommuner i Sverige, bland annat Malmö, som gör ett fantastiskt bra arbete inom det här området och lyckas väldigt bra. Och sen har vi många kommuner som mer eller mindre passivt står vid sidan av och låter någon form av marknad hantera situationen. Och då blir det inte så mycket lösning om man inte har
visserligen en del privata aktörer och allmännyttiga bostadsföretag som frivilligt har ett socialt åtagande, men det krävs en lokal politisk vilja att göra det, till exempel i styrelsen för allmännyttiga bostadsföretaget. Så jag tror liksom att bostadspolitiken i Sverige nu, den är i huvudsak lokal och kommer vara så under en stor bit framåt, och då krävs det starka kommunpolitiker som till exempel en som finns här. Men de stora frågorna som jag har berört, det är ändå skatterna. Det är en väldigt viktig bit. Och då måste vi ta upp det tabubelagda ämnet hyresregleringen. För det är den andra delen i det hela som är viktig att ha med där. Och varför det? Varför det är i det här kontexten? Jo, för att han tog över. Det som saknas idag, ja, det är rörligheten mellan boendeformerna. Helt rätt. Det är rörligheten mellan hyresrätten och det ägda. Mellan det ägda och hyresrätten. För den situation vi har idag, det är att de som borde hyra, de köper och sätter sig på en väldig massa risk. Och de som borde äga, de hyr. Och hamnar i en fattigdomsfälla där de till slut inte kan byta bostad. Och, du tänker och det att här är det stora bekymret. Om vi blev av med hyresregleringen, att du skulle få en större flexibilitet. Du skulle och få rättare. Den dynamik på marknaden som gör hyresrätten till det naturliga valet för den som har ett kortare boendeperspektiv, för den som anser sig ha råd kan bo länge i hyresrätten men det kostar mer, och där det ägda boendet är det rationella boendet att välja om man har ett långsiktigt alternativ. Replik på detta när vi har 3 minuter kvar, men vi tar ett annat seminarium på det, Anders. Om ränteavdraget så är politiken väldigt feg. Och Riksbanken säger att den här, om man avskaffar ränteavdragen så skulle det innebära 25 punkters räntehöjning. Det är inte mycket, så att det är så lite. Men ändå håller politiska system på år efter år att säga att vi klarar inte av det. Riksbanken säger att det här äventyrar prisstabiliteten och den finansiella stabiliteten. Och kommer att leda till med stor sannolikhet en ny krasch som alla får betala. Och när det händer så är det de sämst utsatta som drabbas hårdast. Så det vill jag ha sagt, att det politiska systemet måste skärpa sig. Och där får vi säga att vad det politiska systemet tänker att är, ligger på bordet, det är ju det en bred medelklass som nästa val inte älskar dig om du ändrar det nu. Eller hur? Precis, och det är ju det som vem vill liksom klippa snöret liksom, eller sådär liksom. Ingen vill göra det för att de är rädda att de får skulden. Det måste göras. Ja, men det måste göras, det säger ju Riksbanken. Och Riksbanken fortsätter ju att bedriva lågräntepolitiken på grund av inflationsmålet. Och annars får ju politikerna gärna inflationsmålet så Riksbanken kan höja räntan. För det här som är just nu, det är ju ohållbart. Mm. Och, du kommer att få det kort, för du får också säga sista ordet. Du får säga det du vill ha sagt, men jag vill också veta vad som står på toppen av din lista av saker att göra för att människor ska kunna bo. Mm. Och i ditt fall blir det i Malmö. Varsågod, okay. Märta. Nu ska jag bara kort säga, för jag har stått på så många seminarier nu på de här dagarna. Och i nästan alla så blir politikerna anklagade för att vara så fega och inte våga ta i den här frågan om ränteavdragen. Och då är det 2 saker jag ändå vill kommentera på det. Det ena är att man har all rätt att kräva politiker att de ska våga ta svåra beslut. Så är det. Men det andra är att så stora skattereformer, det gör man i politisk enighet. Då måste man först vara överens. Man kör inte igenom en sån med minsta möjliga marginal, utan då ska man hitta en överenskommelse. Men kan du vara överens om att ingen riktigt vågar vara liksom initiativtagare? Det är chicken race liksom hur man ska komma. Men man måste ha folk med sig. Man måste ha partierna med Absolut. Sig. För det här är ingenting som man ska det vi göra. Om. Det ska ju vara stabil liksom minsta tid. Möjliga majoritet, utan det här ska man ha med sig alla på. Högst på listan. Jag skulle säga, jag hade velat se en förstärkning av bostadsbidraget. Det hade jag velat se, för jag ser att där finns en väldigt behov av det. Därför att när jag tittar på hur mycket, jag är väldigt stolt över hur mycket vi bygger. Vi har ett fantastiskt kontor med en fantastisk planberedskap. Vi får ut, och vi har korta handläggningstider. Vi har en väldigt snabbhet i våra processer. Vi får ut mycket planer, mycket bygglov, väldigt tryck. Men
Vi har fortfarande, vi löser inte därmed problemet för de som står längst ifrån bostadsmarknaden, utan de behöver ett annat stöd. Och jag tror att det bostadsbidraget behöver förstärkas både för de allra svagaste grupperna och även en bit upp i systemet. Vi skulle behöva hitta ett sätt att subventionera individens efterfrågan, därför att då kan vi också bygga stabilare och bättre och hållbarare, även ekologiskt hållbart, inte bara socialt hållbart, också ekologiskt hållbart och ekonomiskt hållbart över lång tid. Vi får bättre hus helt enkelt när vi stärker individens efterfrågaskraft. Så det hade jag väldigt gärna velat se. Där, Märta Stenevi, tack också. Arturo Arkes, Alf Karlsson, Stefan Renk och Anders Olsson. Tack.